Jakob Lund. God stämning nu. Det är jättehärligt. Du hör ju sorlet här och affärerna skapas och samarbeten. Och... gott. Nu är det på allvar, känns det som. Ja, det är ju det. Det var ju skarpt läge och nu börjar på eftermiddagen. Nej, men det är ju affärer och samarbeten och det är ju det vi vill ha. Och snurrar runt lite grann här också under dagen naturligtvis. Vad säger du? Ja, jag stämmer om alla utställare hela tiden så att allting fungerar och är jättenöjda. Och, så nu landar vi redan nu för 8 september och de vill boka och till veckan så får de boka också. Ja, vad säger du om det här då? Det här är så bra. Så mycket folk, energi och ja, hoppas att det är lite affärer. Skönt att träffa folk igen. Ja, det är, jag tror det är första gången sen pandemin kom som jag träffar så här mycket folk. Hur många har du berättat? Vi startade 2007 och är väldigt bra på hemstäder framför allt. Men vi tänker på miljön, så vi använder miljövänligt medel och mikrofiberdukar. Och sen så har vi kollektivavtal. Så våra medarbetare har schyssta löner och så här. Ja. Och så kan ni vinna 2 timmars städning här utav dig. Det kan man göra om man är med och tävlar. Och då ska man berätta vad man ska göra med de 2 timmarna. Om jag vinner, kommer du med hela gänget då? Då kommer vi hela gänget. Jag har gått på kanten på den. Nej, jag var ingen fiskare. Jag bjuder på resten. Grant Thornton. Ja, vi bedriver affärsrådgivning, ekonomiservice, revision och skatt framförallt till entreprenörer här runt om i Sverige. Och företagssalongen här, varför kommer ni hit? Vi vill ju syna såklart stor exponering, träffa företagare, entreprenörer och knyta band, kontakter och visa att vi finns. Det är väl framförallt det. Det är lite skön rörelse nu. Ja, verkligen. Det är härlig stämning här inne. Hjärnkoll går ut på att bryta fördomar kring psykisk ohälsa och öka kunskap. För 3 av 4 har vi antingen en anhörig eller erfarenhet själv av det. Det är viktigt i dagarna som är nu. Exakt, det känns ypperligt viktigt idag och det känns som att det kommer behövas mer i framtiden. Och det vi på Hjärnkoll gör är att prata genom den egna berättelsen och sprida kunskap. Det är vårt egna kaffe då, som är rostat i Brescia, som ligger i Italien. Och då körde vi en liten Carl Fredrik special, men eftersom Carl Fredrik gillar starkt kaffe så kör vi en dubbel i den då. Så först ska kaffet ut här då, och sen ska vi ta och skumma lite mjölk. Mycket kromer, men då hade en vagn annars också, eller flera? Ja, men de hade alldeles för små hissar här. Det var nöd och näppa att vi fick upp kafédisken, så att den här är ju för plan 4 jobb. Du har stått på en gammal ring som jag har varit mycket på, Marbergsviken. Där har du stått en del. Det var ju riktigt fint i sommar. Vi körde skate in. Kom in och drick kaffe hos oss. Och så slapp de ta av sig skridskutan. De kunde bara köra hela vägen fram till mig. Mm. Patrik Werner, Leif Olsson, Degerfors IF, företagssalongen Leif i Karlstad. Ja, men Karlstad är ett område som vi jobbar på hårt då, och fått in mer och mer partner. Så att självklart är vi här och visar upp oss. Hur långt är ni i den processen nu då? Där börjar det dra ihop sig. Nej, men vi redan förra året så kom vi in ganska bra i Karlstad och vi har kommit in ännu mer i år, så att och mer kommer det bli. Patrik Werner, då pratar vi sporten här. Det är inte många veckor kvar nu. Nej, det drar ihop sig. Vi har ett genrep kvar mot Örebro och sen ska vi till kanske tuffaste lag att möta i en premiär, men det blir kul. Djurgården borta. Ni var ju med på den här degen här under vintern, den här dokumentären, bland det bästa jag har sett. För er då? Jo, men det är väl alltid lite spänt att veta vad som kommer ut av det. Vi visste ju inte heller, men det är klart att vi har fått mycket positivt från många. Så det är klart att det är bra för föreningen att vi har fått vara med om det där. Leif på marknad, perfekt för er. Ja, men det är väl ingen minus det, utan det är gratis reklam och det sprider sig runt i Sverige. Så att det är väl optimalt. Absolut jättebra. Då pratar man ju om att man ska ha folk på Stora Valla och så här också. Serien startar 4:e, ni har hemmapremiär 10:e. Vad tänker du? Ja, serien startar mot Djurgården borta 4:e, sen har vi hemmapremiär mot Häcken 9:e på lördagen då. Så att, men det är stort intresse, så att det är kul. Sportsligt då?
Nej, vi har inga andra ambitioner än att hänga kvar. Sen vill man ju komma så högt upp som möjligt, men prata om över halvan eller Europaplatsen, det är vi en bra bit ifrån. Så kan vi klara oss kvar så är vi jättenöjda. Jag såg före här när det var lite experterna och tränarna och lite deras tips att de har er en liten god bit upp i tabellen. Ja, men det där är ju ganska ointressant. De tippar ju alltid nykomlingar där nere och sen hamnar vi som har spelat ett år lite högre än dem och sen lägger de storlagen där uppe. Så det brukar aldrig stämma, men jag är glad om det stämmer den här gången. Mittfältare Campos, ni har en ny kille från Norrby där fram. Berätta lite om era nyförvärv. Nej, men vi har fått in bra nyförvärv tycker jag med våra måttmätt och det ser spännande ut. Jag är inte så orolig offensivt utan där har vi bra spelare. Sen är det som alltid med oss att vi har släppt in lite för mycket mål och det hoppas jag att det ska bli bättre med det i år också. Då tror jag att vi kan plocka några tabellplaceringar. Och ska ni åka till Stockholm där och möter Edvardsson direkt? Ja, men det är väl en kanonstart att få Djurgården borta. Vi gjorde en kanonmatch där förra året och så att det ska bli kul. Blir han där i Edvardsson också så att. Ja, han var ju här i stan också, en riktig profil som ni slipade till. Vad gjorde ni? Ja, det var väl hårt jobb från alla inblandade, både han, hela laget, föreningen och samtliga liksom som tog tag i det där. Men det är ju en riktigt bra spelare liksom, som har haft lite stökigt vid sidan om men har fått ordning på allt. Och han har ju gjort det fantastiskt under de åren han var hos oss och vi är jättetacksamma att han var med på resan. Men nu får vi se till att han får må dåligt i premiären. Målsättning här nu då, så här några veckor före? Ja, det är bara att hänga kvar och kan vi vara i mitten är det ju lilla bragguldet till oss tycker jag. Ja, i Europa. Nej, det håller oss kvar. Ni är med här med ert gäng och ser till så det rullar. Japp, vi är värdar för företagssalongen här då. Det är 23 elever som hjälper till och är värdar och värdinner. Och det har ni varit några år? Det är andra gången vi är, som jag är med, men vi har varit några år innan också. Hur är det att vara med? Är det spännande och roligt? Ja, det är väldigt roligt faktiskt. Man träffar många nya företagare. Och du säger så? Ja, det är svinkul. Är det någon riktigt rolig att träffa? Oj, vi har träffat jättemånga. Vi pratar med Loka Brunn. Vi har pratat med... Ja, vi har pratat med många, alla. Många Karlskoga. Karlskoga, ja. Du ser, det är nytta med nöje. Absolut. Det här är väl det roligaste man kan göra när man är en skolvärd och får vara utanför skolan. Och berätta lite om er. Ja, men vi är ju våran lilla nisch är ju det här med entreprenörskap, det affärsgymnasiet, så att det här ligger ju helt i linje med det vi gör. Tyngdpunkten bland de värdarna som är här är ju på handelsprogrammet. Så det här är ju som en examination. Istället för att skriva ett prov på hur gör man på mässa, så får de ju visa praktiskt hur man gör på mässa. Och nätverka samtidigt, så det kan ju inte bli bättre. Klockrent. Absolut. Jag själv skulle vilja ha gått i den här skolan. Kalle Selander, Karlskoga. Kommun, här är lite rock and roll. Det är rock and roll hela tiden och det är framförallt är det Hawaii, va? Du ser ju på bilderna och Karlskoga bara väntar på människor som vill komma dit och njuta av den varma sanden och frukterna och palmerna och allting. Ja, det är det ni har att erbjuda. Vi har så mycket mer att erbjuda egentligen, men det är lite den här guldkanten så, men Karlskogaborna står redo att ta emot sina gäster. Vad gör att ni kommer hit till Karlstad och kikar då? För vi älskar värmlänningar och Karlstad. Liksom. Karlskoga bor i värmlänningar. Vi hyr ut kajaker. Vi har hållit till vid mitt i city i två säsonger. Och hoppas den tredje säsongen, om lokalen fortfarande är tom då. Och så lägger vi kajakerna vid teatern här nere. Det är väldigt stabila kajaker. Ingen som har ramlat i. Någon har ramlat i, men det är för att de slarvar. Men det är folk som sköter sig ramlar inte i. Okej, och det är fint där att åka i kanalen här. Ja, väldigt fint. Det är så stadigt också. Det är inga stora vågor eller något sånt där. Så det rekommenderas. Prova. Våga prova, kan man säga. Härlig rörelse där inne. Ja, visst är det. Och ni på Kraftkommunikation. Det här med sociala, hur har det varit? Det är många, mycket frågor och mycket funderingar. Det är ju så mycket folk man känner sedan innan och det är bara så roligt att träffa alla igen så att man fastnar mycket kring vad hänt sen sist. Ja, den här gången känns det ju som att det är på riktigt. Ja, det gör det, verkligen. Ja. Men vad tror du annars är de fortsättningen av dem? Ja, jag vill ju bara stanna kvar och stänga stället faktiskt och det verkar som att det är många som har den planen. Underbart. Tack. Hur är det där tycker du? Ja, men det är bra. Det är jättebra. Det är kul att vara ute och titta runt lite här i Värmlands nätverk och
jätteviktigt, framförallt för oss och Färjestad BK att vara ute och synas. Färjestad BK håller igång mycket också under vintern och framförallt här om det är ett långt slutspel under våren. Ja, och idag så har jag en jävla viktig match på spel liksom, så att det händer väldigt mycket runt Färjestad BK just nu, så att det är jättekul. Du har inte jobbat så länge, men du har kanske alltid hållit på Färjestad sådär, men nu då när du är i det här då blir det extra speciellt varje match. Ja, det är klart. Jag har varit på ungdomssidan innan och sånt där och varit med som partner. Vi är profilföretag här i stan då, så att det är klart att det kittlar ju alltid lite extra, det gör det. Och nu man får stå på andra sidan nu och det är jättekul. Härlig känsla. Mycket, mycket. Torun Brelin, IKEA. Ja, och ni är här för många gånger har ni varit här och den här gången då, hur känns det? Ja, men det känns alldeles underbart att få vara ute bland folk igen och ja, vara här och se lite andra företag och presentera vårat företag också. Ja, hur vill du presentera IKEA? Ja, men vi vill ju visa våran bästa sida. Våra fina möbler och våra servicer. Och allt som vanligt alltså? Ja, ja, det är väl det som är IKEA. Mikael Karlsson på First Thing First Rehab i Grums. Berätta om det. Ja, vi har hållit på i 20 års tid och hjälper både företag och anställda med som har begynnande alkoholproblem, drogproblem och även allvarliga problem. Och även deras anhöriga, så att vi har en helhetskoncept skulle jag vilja påstå och är ledande i Värmland i det. Mm, det tar ett tag innan man lär sig alla svängar i det här. Ja, det är väl klart, vi blir ju dribblade i det här också naturligtvis. Men vi lär oss allt eftersom. Mm. Och ni är här på företagssalongen, ni vill visa upp er lite utåt också. Ja, men det tycker jag. Det är viktigt någonstans att vi finns här och vi är ett alternativ till det som finns när det gäller företagshälsovård och enskilda människor som jobbar och kan möta de här människorna. Så att för oss är det viktigt att ändå kunna vara med och synas. Det är viktigt. Emelie Florqvist, Färjestadstravet. Ja, och en lång fredag framför oss nu. Ja, det stämmer bra. Den ser vi fram emot. Det är ju då det börjar hända lite grann. Det är då stjärnor börjar komma ut, precis som vanligt. Ja, det är det. Och nu ser det väldigt bra ut för oss. Och vi hoppas att de som har pratat på kommer. Jag har ju ett femårslopp här nu då, som ni instiftade för några år sedan. Hertikal. Ja, det är femåringslopp. Och många av dem som har vunnit det här loppet går vidare till Elitloppet sen. Ja, men så är det ju. Och sen är det ju, de bästa femåringarna brukar ju börja med det här loppet. Så att det är ju en bra lopp att börja med i planeringen. Det verkar som att det ska bli en hemmafavorit. Så ska vara med också Sandmotör där då. Där pratar vi firma Goop Arvidsson. Ja, det stämmer bra. Och de säger, och ryktena säger att han ser väldigt fin ut i träning och så vidare. Så att vi får hoppas på det. Annars den här dagen då, det är ju det är många som har varit på travet de åren på en långfredag. Ja, man brukar ju säga det att påsken börjar på långfredagstravet. Så att, och vi har väldigt mycket kringaktiviteter den här dagen. Så vi hoppas på att det kommer mycket publik alltså. Bra sport och trevligt. Ja, absolut. Världsklass. Ja, det tycker jag. Vi rekryterar till kontaktpersoner, ledsagare, avlösare och korttidsfamilj till personer med funktionsnedsättningar. Utifrån två lagar, LSS och SOL. Hur är det enkelt att få tag i människor? Eller? Ja, vi har ju haft en pandemi nu så det har ju varit lite svårt att rekrytera. Men vi tar tacksamt emot alla som vill komma och ha ett uppdrag. Så det har varit svårt. Ni varvar upp nu? Jajamän, det gör vi. Camilla, Racketcenter, det börjar bli fint ute nu. Ja, vi ska väl börja med utebanorna så fort isen har släppt. Så att, då kör vi på. Hur har innesäsongen varit då? Den har varit bra, den blir bättre och bättre. Fler och fler börjar hitta tillbaka efter pandemin, efter vi har stängt. Så att det är riktigt trevligt. Är det tennis, badminton eller bordtennis eller vad är det blandat? Nej, nu är det blandat, alla idrotter. Sen har vi fått pickleball också som börjar lite grann få ett litet intressesving. Racketsporternas fäste. Ja, precis. Det är det. Du får komma och spela. Tackar. Ja, tack.
Berätta lite vad ni gör här. Vi gör här för att knyta kontakter och för samarbeten naturligtvis med olika företagare, näringsliv, organisationer. För vi har lite olika uppdrag här. Mitt uppdrag är att utveckla Karlstad som destination via nationella och internationella möten. Maria, då, vad säger du där? Ja, vad säger jag? Jag jobbar som näringslivsutvecklare, så vi är här, vi jobbar ju med Karlstads företag. Det kan vara allt från markfrågor, upphandlingsfrågor, att det är en grop i vägen utanför företaget eller kompetensfrågor. Så att vi står här och bara syns och pratar och har dialog med företagen. Lite halvkniviga grejer ibland. Ja, det kan vara någon som är arg på något som byggdes för 50 år sedan, men det, då får man le och säga, jaha. Om det är ett hål i gatan, då ringer ni på asfalt. Mm, då åker vi och lagar den. Ja, absolut. Vi är flexibel. Men vi kan väl säga så här, vi har flera kollegor här. Vi har kollegor som jobbar med evenemang. Vi har företagsnäringslivsstrateger och så vidare också. Företagsservice. Så att vi har, och så har vi haft politiker här. Det händer en del. Ja, vi har haft upphandlingsfolk här som har kunnat svara på frågor kring upphandling också. Och kommunalråd som sagt. Så att vi försöker hålla kommunbredden, solen. Marie Niljung, Livskämpar AB. Ja, färgglad är du också. Alltid. Det är liksom min arbetsmiljögrej. Att jag får ju positiva kommentarer varje dag. Så det är ett tips. Klä dig lite färgglatt. Berätta lite om Livsglad. Livsglad, jag jobbar med att rädda liv helt enkelt. Och då är det viktigt att fylla livet med färg, liv, lust och kunskap och mod för att vi ska förhindra att människor försöker eller tar sina liv. Det är det jag jobbar med, psykisk livräddning. Det här har du hållit på med lite tag nu, det är mörkertal här. Det är ett mörkertal och nu är vi på väg ur en pandemi. Efter en kris finns det ökad risk, så det är hög tid att vi rustar oss och utbildar oss i de här frågorna. Det är inte så jädra svårt faktiskt att våga vara lite mer empatiskt påträngande. Nordic Solar, berätta lite. Ja, det är ju ett företag som säljer solcellspaneler till privatpersoner och företag. Framförallt är vi ju väldigt populära nu, dessa tider med elpriset och så. Ja, det är någonting som är på väg att komma det här. Ja, det har ju varit populärt, men just nu är det ännu mer populärt. Så att det är en otroligt hög förfrågningsgrad av det. Ni cirkulerar här i Värmland, eller? Ja, Värmland, Dalsland är huvudsak. Sen går vi utanför också då, på entreprenader och sånt där. Ja, men har du en vanlig villa då? Vad tänker du där? Bara att ta en sida och lägga på, eller? Ja, villor är ju inte speciellt svårt, för där har man en takyta så är det bara att lägga på, som sagt. Och villor idag är ju de som har mest bekymmer när det gäller elpriset. Där hjälper ni till? Det hjälper vi definitivt till, så det är bara för dem att höra av sig. Sen har vi en hög förfrågningsgrad, så att vi kanske inte kan svara pronto direkt, utan det kan ta någon vecka eller två. Matilda Jakobsson, Kutym. Det syns ju nästan, för det står Kutym bakom dig. Ja, och jag är på bild också dessutom, så det är väldigt tydligt. Vad säger du om dagen här? Men du, det är bra. Det är bra, det har varit mycket folk och vi har fått träffa många intressanta företag och kandidater, och så det har varit jättebra. Hur ser det ut på rekryteringsfronten? Det går bra. Alltså vi har mycket uppdrag och vi får in fler uppdrag, och så att det rullar på, kan jag säga. Skön stämning här idag. Verkligen. Och det var kul att äntligen få komma ut så här och få träffa folk. Bengt Ejenmark, Ejen Consulting. Och så håller du på AIK? Jag håller på AIK, ja. Men jag är gammal stockholmare, men nu är jag värmlänning till 100%. Men hjärtat till AIK finns där hela tiden. Berätta om Ejen Consulting. Ejen Consulting hjälper föreningar och organisationer, mindre och medelstora företag, med att effektivisera administration och hantering med datatext och siffror och annat där. Och det är ju Microsoft Excel är ju min absoluta specialitet, känd som Mr. Excel hos vissa då. Så att där kan jag göra det mesta som är värt att kunna. Och så att det finns definitivt god idé att kontakta mig. Jag har lösningar på det mesta. Det sticker ut hakan och påstår. AIK och Excel. Det är faktiskt så.
Lennart, att om man frågar någon, vad tänker du i första hand på när du tänker på Ejen? Jo, AIK och XL, det är faktiskt så. Café Slussfakten, klassiskt ställe i Karlstad. Ja, det är det. Mycket trevligt. Och det här kulturhuset, nu vi gör mycket konst också. Inte bara konsten av matlagning, konsten av övrigt också. Ja, det är snart sommaren här också, då, det ser du fram emot. Ja, det brukar vara mera på sommar eftersom fortfarande folk vet inte att det är öppet året runt. Luktar väldigt gott av maten här. Tack, vill du smaka? Det kommer jag att göra. Ja, tack. Vi är en välgörenhetsorganisation som samarbetar med Hjärtebarnsfonden. Vi är 5 elever från Thoren Business School som organiserar ett lopp då, som ska hållas den 11 maj i Karlstad vid start från Sandgrund. Och syftet är att samla in pengar till de hjärtsjuka barnen i Värmland. Och pengarna går till en resa till de hjärtsjuka barnen som Liseberg eller Kolmården och så vidare. Då glädjer ni dem? Ja, precis. Vi jobbar på regional utveckling. Och vi har då ett uppdrag att stötta företag i Värmland. Så vi driver en väldig massa projekt, ett 50-tal projekt egentligen som på olika sätt ska ha som uppdrag att skapa tillväxt. Så att det vi gör med lite olika kompetenser och bakgrunder och så olika aspekter. Det känns som det är väldigt viktiga delar i samhället. Ja, absolut. Och i långa loppet handlar det om att skapa skatteintäkter så vi kan driva bra offentlig sjukvård och utbildning och så vidare. Så att det är liksom ett slutmål. Men för det behöver vi livskraftiga företag och hållbara företag. Det går inte att missa att det är Socialdemokraterna två generationer. Om vi börjar med den äldre här då, vad säger du om Socialdemokraterna partiet för dagen? Ja, för dagen är det ett väldigt, väldigt stabilt parti, känns det som. Det är med ny partiledare så är det ju väldigt mycket nytt som kommer. Och många fler som känner sig välkomna så i det här partiet. Nej, men vi känner väl det att Magdalena Andersson-effekt, absolut. Sen försöker vi ju nu dra nytta av det lokalt också. Där vi ju går för maktskift efter 12 år här i Karlstad. Då, så att, Företagssalong och pulsen är tillbaka lite grann. Ja, men i dubbel bemärkelse. Dels att man får komma ut och träffa företagarna som har haft det tufft under pandemin, men också just för vår del då att det är valår och ett halvår kvar till valrörelsen, så att det är lite dubbel uppstart här. Ja, det är jättebra att vara med här och visa sig. Det är ju bara Socialdemokraterna och ett parti till som är med här, och det är lite förvånande att inte alla ställer upp eller passar på att ställa upp och träffa företagarna. Det är valrörelse på gång. Ja, det är det verkligen, men vi är ju med även när det inte är valår är vi med här, så det är viktigt. Ja, nej, men det är viktiga frågor för oss. Vi jobbar alltid för full sysselsättning och då krävs det arbetstillfällen både i offentlig och privat sektor. Så att de som ibland hävdar att vi inte har en bra politik för näringslivet, de har inte koll på politiken. Så att, därför är vi här och både lyssnar in och berättar om vår politik. Knowit berättar, det har funnits ett bra tag det här, va? Ja, Knowit är ju ett nordiskt konsultbolag som har funnits sedan 1991. Kom väl till Karlstad slutet på 90-talet, och vi jobbar ju med att hjälpa kunder med digital kommunikation och informationshantering med webbar, e-handel och dokument och annateringssystem och liknande. Utvecklingen går extremt fort. Ja, den går fort, så att det gäller att hänga med. Jag vet, du har varit med i två OS, det var nyligen OS, och du var med i skridsko också här. Du satt och såg Van der Poel. Ja, självklart gjorde jag det. Det var ju fantastiskt spännande att följa hans resa från 2 år tillbaka och fram till sina guld som han tog här nu. Ja, ni ser ett sånt där lopp som det sista här. När, du har ju varit med om det där när syran kommer i öronen nästan. Ja, precis. Min syra kom ju tidigare än Nils. Då. Han har ju lagt ner några timmars träning för att skjuta på den där tröskeln lite grann. Så att imponerande att se. Det kan vara bra framtid både för Knowit och för svensk skridsko kanske.
Ja, det är det absolut. Sen så beror ju det mycket på hur mycket ledare man kan få tag på och så att, men det är ett stor hjälp till att stort draglok. Du var med när Thomas Gustafsson vann? Ja, vi är jämngamla så jag var med när han tog sina guld. Stort? Ja, det var stort. Berätta om Häggqvist utveckling. Vi sysslar med utveckling av ledare. Jobbar med utveckling av företag och är med i förändringsprocesser. Som förändringsledare till exempel. Kommer in på konsultbasis. Men framförallt så är det ledarutveckling. Och jag håller en utbildning tillsammans med ett företag som heter Holmberg & Friends. Den utbildningen hålls 10 gånger per år i Stockholm och nu vill vi ta den hit till Värmland också. Vi tycker att Värmland är värd den utbildningen. Är något som fattas i Värmland alltså? Nej, det vill jag inte påstå, men jag tror att Värmland skulle levla om man fick den utbildningen också. Markise pratar vi. Markise och solskydd generellt, båda på invändigt och utvändigt. Precis. Så, och mycket mer ska jag säga. Solskydd har vuxit väldigt mycket och blivit mycket större än bara en markis. Ja. Fyll på. Nej, vi vill underlätta för svensken och skapa lite mer lättja och välmående. Slippa så himla varmt inomhus helt enkelt. Välgörenhet. Solen börjar komma nu. Ja, så är det ju. Du ska vara här och föreläsa. Jag berättar lite. Jep, jag ska berätta lite grann om att köpa och sälja bolag. Så det blir spännande. Vart håller du till nu för tiden? Ja, nej, men jag har flyttat hem till Karlstad. Så att, vi har kontor alldeles bredvid här på Västra Torggatan. Så där håller vi hus. Vi försöker vara lite diskreta. Det är inte alla som vill skylta med att de ska sälja sitt bolag. Så att... nej, hur har det varit de senaste åren? Hur är det med bolagsförsäljning idag? Nej, men det har varit ganska bra. Vi ser ju lite tydliga trender i att det är mycket klusterbyggen. Alltså att du köper bolag i samma bransch och bygger och sen är tanken att du ska dra det till börsen. Så där ser vi en tydlig trend. Men så ser vi en liten trend att de här generationsväxlingarna så har grabben har redan flyttat till Stockholm och jobbar med IT så att han har liksom släppt, han vill inte ta över farsans mekaniska verkstad. Men annars är det en del traditionella försäljningar också. Men det förändras lite grann vad den nya generationen vill göra. Ja, men lite så blir det andra branscher och sen så är det väl så att mycket med SaaS-bolag, alltså lösningsmjukvara och de bitarna är svårt att värdera också. Och när det är sådana VC-bolag som Venture Capital går in tidigt så blir det liksom värderingar som blir lite overkliga för oss att förstå. Så vi säljer helst traditionella, goa värmländska bolag här med stabil avkastning. Värmländska det var? Jajamensan. Kanelbullen är förknippat med OK Värmland helt klart och företagssalongen. Det är härlig puls här idag. Det är det verkligen. Jag tror det är rekord i år. Känns så i alla fall. Vi har haft fullt upp här och har rekord på bullförsäljningen. Den som bor i stan här och kanske har flyttat i unga år eller någonting, den känner igen dig, OK Högdgatan. Hur länge har du varit här? Oj, alltså jag har inte varit på samma ställe hela tiden, men jag började 93. Så jag är en som en dinosaurie, kan man säga. Och du gillar kanelbullar? Jag älskar kanelbullar. Vad säger du annars om OK Värmland här då? Vad är det du tycker ni har era fördelar? Alltså det är ju ut och möta kunden. Alltså vi älskar ju kundbesöket. Och det här, kunderna dras ju till kanelbullar och då har vi ju våran chans. Vad säger du runt det? Nej, jag håller med. Det är servicen på våra stationer och framåt mot kundbesöket. Det är väldigt, väldigt viktigt som vi jobbar mycket med. Det är Värmland? Det är mycket Värmland på det. Med hjärtat. Nu är det igång lite grann, känns det som. Ja, nu har vi haft på mina 5 år på Lexus har vi haft absolut bästa halvåret här under sista här med lite nya modeller som vi har väntat på. Och nu har vi chansen att få visa dem här. Jag tror inte att alla i Karlstad vet om ens att det finns en laddhybrid på Lexus, men nu finns det. Men är det flera olika modeller? Ja, vi har ju fått en ren elbil också som är först i hela Toyota Lexus-koncernen med och kan visa upp. Så där har ju varit en kul grej, men ändå så i Värmland så tror jag fortfarande att laddhybriden är det vi har visat mest och mest frågor om och som vi säljer mest av. Så det är en bra kombo att visa det här idag. Vi stod här i höstas och då kände jag lite grann på det igen. Vi började närmast, det började bli sol ute. Glimt TV Dream Team här. Vad tänker du? Jag tänker att du hör väl av dig även utanför bild någon gång så vi kan ta det lite mer. Ja, men det är klart att får vi chansen att göra den grejen igen och det blir en sån härlig sommarkväll som det var på tak och det med musik och kompisar. Jag tror att
pandemin har inte alltså den har inte försvunnit helt. Så det är många som är svältfödda än, så att jag tror nog att det kan finns en, det finns nog läge för repris. Ni var ryggigt laddade. Ja, det var vi. Då var det nästan överladdning, men jag tror att vi kommer nog ungefär lika laddade i år, det tror jag. Världsklass. Tack. Jenny Hed heter jag. Jag jobbar på Vana Spa som spaansvarig. Och det Vana Spa är ju det som finns här i Stadshotellet i Karlstad. Ja, berätta lite om det. Ja, det är ett spa som är öppet varje dag 9 till 21.30. Och vi erbjuder då spatider, behandlingar, men också lättare rätter och drycker som man kan nyttja i spa. Det finns lite olika också. Vi var där med Glimt TV och kollade lite grann. Det var någon ruggig bassäng ni hade. Där. Ja. Man kunde få olika behandling i samma bassäng. Ja, vi har ju en pool som man kallar för hydropoolmassage. Det är en massage, eller en pool med massagestrålar. Och sen så har vi en ångbastu. Vi har en torrbastu, alltså finsk sauna. Vi har också ett hammam. Och det är ju en turkisk badritual det handlar om. Där man tvagar kroppen och ökar blodcirkulationen för att öka välmående. Och så finns det två tillhörande duschar till den. Och så får man också tillgång att bada i poolen på taket under sin spatid. Mm, där börjar det bli lite fint ute nu, så det är poolen på taket då? Den är hett eftertraktad, så att många bokar ju spatid för att nyttja spat, men också få tillgång till poolen på taket. Hur djup är han? Jag tror den är 90 cm djup. Då är det säkert? Det är säkert, men det är ingen pool att simma längder i, utan där ska man sitta och njuta av utsikten och ta något gott att dricka. Vi har lite nyheter där också. Ja, men det har vi. Vi har en väderstation med oss idag. Och den har vi här för att liksom kunna bevisa liksom hur man kan mäta olika saker när det kommer till klimatet och så vidare. Är det då den nya grejer det här? Det är nya grejer. Alltså, den mäter ju liksom allting som har med klimatet att göra. Som temperatur, luftfuktighet, ringmätare och så vidare. Så den mäter en hel massa grejer. Mm. Annars då, Karlstad stadsnät, vad säger du? Det är en fantastisk arbetsplats. Fantastiskt för kunderna också, tänker jag, du tycker? Absolut, det är fantastiskt för alla, för hela Karlstad. Världsklass. Jajamän.